Sugufira Tretinio, da Rivera, LR Sugufira 42 Storia Roxo. Sita po A, no do, I alika me, 3 upkytil X, adara med, 3X. Så I prim måste vara, den här då, så har vi LN av 3, multiplicerar 3 upkytil X, adara med 3 upkytil 1, så tar jag med 1. Det här är 1 egentligen där. Så har vi bara, förenklar vi, så har vi ln av 3, multiplicerar 3 upphöjt till x, addera med 3. Vi tittar på b. Så, y är lika med 12 upphöjt till x, addera med 5. Så y prim är lika med ln av 12, så jag multiplicerar med 12 upphöjt till x. Derivatan av en konstant är 0, så det är redan där. C, kan ni göra så här, C. Vad blev det nu då? Y är lika med 4 multiplicerat med e upphöjt till x. Så y prim är lika med 4 multiplicerat med e upphöjt till x, exakt samma. D, vad säger D? Y är lika med 1,2 multiplicerat med E upphöjt till 0,5x. E prim säger så här. 1,2 multiplicerat med K går ner 0,5. Multiplicerat med E upphöjt till 0,5x. Så hälften av den så ska vara 0,6. Multiplicerat med E upphöjt till 0,5x. E prim.